Mohamed Lahouayei Boulel har identifierats som lastbilschauffören som körde in i folkmassan på Promenade des Anglais. Han var 31 år, född i Tunisien, men hade uppehållstillstånd i Frankrike och bodde i Nice. Gärningsmannen var känd av polisen sedan tidigare, bland annat för våldsbrott. Nu ska polisen ta reda på vad han hade för motiv till attacken. Terrorgruppen IS hävdar att 31-åringen agerade på deras uppmaning enligt flera medier. Men det är fortfarande oklart om gärningsmannen har kopplingar till terrorsekten. Under fredagen genomsökte polisen 31-åringens hem i jakt på bevis. Vi står här framför dörren på det som var hans senaste adress här till för väldigt kort tid sedan. Och som ni ser, ser man fortfarande märken av polisen som har slagit in dörren här. Och allting är en enda stor dörra som man kan se även om man tittar in i, genom nyckelhålet här. Det här är alltså ett kvarter som heter Les Abattoirs, som betyder de gamla slakterierna. Det vill säga ett kvarter i Nice som var länge att arbeta kvarteren. Av de flesta vi träffat, det är ingen som har hittills har sagt att det var en väldigt trevlig eller spirituell kille det här. Tvärtom, det har varit väldigt fåordiga beskrivningar av en väldigt fåordig man som verkade vara väldigt innesluten. Det finns uppgifter som väntas på bekräftat. Han hade varit inblandad i en trafikolycka med 4 bilar där han skulle ha sagt att han hade somnat för inte länge sedan vid ratten och sen kört. Det spekuleras naturligtvis om det var någon sorts generalrep inför gårdagens dåd eller inte. Det är en av de saker som polisen nu håller på att utreda. Andra har beskrivit honom som psykiskt väldigt instabil. En typ som går och talar för sig själv på gatan. Grannarna har beskrivit honom som extrem våldsam hustrumisshandlare.